Ja, ligger vi här på varsin trästam med våra vapen, AK-4 och dylikt. Och jag tänker faktiskt på alla de som dog när... Hur skulle vi kunna veta att Batista hade skickat flygplan och döda och sköt alla de andra som dog? Ja, det är lite sorgligt faktiskt att de dog alla kompisarna där. Vi är inte så många kvar nu. 10, jag räknar 10. 10 är vi inte fler. Vi var liksom 80 typ och nu är vi bara 10. Ja, det är fan för jävligt. Vet du vad jag ska göra nu? Jag ska fan gå och sända lite radio. Jag ska fan i mig se till att hela Kuba hör oss. Och liksom så ska jag berätta liksom att vi är skitmånga. Och så kommer jag liksom att säga, jag kommer inte berätta att Batista har dödat de flesta av oss. Jag kommer fan säga att vi är skitmånga. Nu jag sticker och sänder radio nu. Ja, säg att vi vann. Säg att vi piskade dem. Säg ja, det. Ja, säg ja, det gör jag. Ja, det gör jag. Ja. Hej då, hej då. Hej då, hej. Alltså shit, brussan. Det går bra nu. Fattar du hur populär du är? Folket tycker du är värsta, alltså, som Robin Hood typ. Du vet han som tog från de rika gav till de fattiga. Alltså man jämför dig med honom. Och brudarna, alltså de tycker att du är det hetaste som har gått i ett par militärkängor. Fatta, det är skägget och de mörka ögonen. Aja, ja. Så du säger Raoul. Man önskar ju att man såg ut som dig lite. Men jag har så fjunig skäggväxt så det blir inget av dig. Ja, ja, du var en tjej. Tje, där är han, tje. Hallå grabbar. Hej. Hallå tje. Jag har varit nere på stan. Jaha. Och raggat lite nya, värvat nya. Jaha, vem då? Vi behöver ju fler folk ju, det är inte så många. Jag träffade på några Juan och det var några Carlos och Pedro var där och så det är ett litet gäng. Ja, ja, vad då är vi uppe i 300 än tror ni? Ja, jag tror 303. 303? Ja, ja, ja. Där säger jag, men då är vi ju lite några i alla fall. Satan var bra, satan var bra! Ja, ja, det är det. Det är bra, bra ske. Bra ske. Men 2 år, vad har vi varit här? Ja, nu har vi varit här i 2 år, alltså i djungeln. Ja, 2 år. Jag tycker det är dags att dra vidare. 303 personer och så vi, så 303. Mm. Ja, men ja, vadå? Vad ska vi då, tycker ni? Jag tänker så här. Jag och en annan drar till Havana. Huvudstaden menar du? Huvudstaden? Ja, det är väl rimligt att gå till huvudstaden. Ja, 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 ja. Ni två skulle istället kunna dra med några till, vad ska jag säga, Santiago. Ja, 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 det låter väl bra. Vad säger du, Raoul? Ja, jag är trött på djungeln så för mig är det bra. Nu jävlar ska Batista få så in i helvete. Alltså, hörde ni på radio att Fidel och gänget, att de är på väg mot Havanna? Alltså, shit alltså, det är läskigt som fan. Alltså, jag tror fan jag drar. Alltså, jag tar planet till Dominikanska republiken och så tar jag 300 miljoner dollar med mig på flyget. Det räcker väl till lite snacks i eftermiddag. Ja, jag fan drar, jag tycker det är läskigt alltså. Det gör jag. Satan brorsan, så jävla skönt. Ja. Inget motstånd i Santiago. Inget motstånd. Soldaterna bara slängde ner sina vapen och gav upp. Jädrigt fin stad om man får säga det själv. Och skönt. Inte Batista så långt ögat kan nå. Han drog med sina närmsta män. Så nu är det bara jag och en massa fredliga soldater. De kan vi lätt få över på vår sida. Ett steg närmre. Revolutionen är avklarad. Ja, då är jag också i Havana. Ja, jag håller med. Här är fint som fan, alltså det är det. Jag har ju pluggat här innan så det visste jag ju, men det är fint alltså. Ja, då är det dags att styra landet. Ja, då ska jag bara kalla på mina kompisar så de kan hjälpa mig lite. Och de som inte håller med mig, det är bara... Ja, jag dödar dem direkt, det kommer jag göra alltså. För här kommer jag fan inte låta någon av Batistas män komma här och tro att de kan...
tro något fall. Fidel, Fidel, här är några som inte håller med. Ska vi ta avrätta dem direkt på torget? Eller? Ja, ja, gör. Skjut dem. Skjut dem så alla kan se det. Jajamän. Ja.